Hjärtligt välkomna till 2016 års utdelning av Publishingpriset. För utvecklad sökfunktion, bra typografi och aptitligt foto, fullmatad. Vinnaren är koket.se. Varsågoda. Välkomna. Ni ska få en mikrofon också, så får ni gärna berätta vilka ni är. Ni får presentera er. Och tack. Marvin heter jag. Emma heter jag, webbredaktör på köket. Ida heter jag, ansvarig för redaktionellt innehåll på köket. Anna Uleander, user experience designer på Valtech. Underbart. Hörrni, ni har sagt att ni vill ge era besökare och era läsare ett mervärde. Vad är det för något? Okej. Okay. Ska ni bolla tillbaka mycket nu några gånger? Jag tror ändå du, Emma, är bäst på att berätta om det mervärdet som skapas. Ja, men vi vill ge våra användare en lustfylld matupplevelse, och det handlar om allt från inspirerad till den vardagliga, kanske lite tråkigare maten, till bakverk och andra härligheter på helgerna. Underbart. Vem är egentligen den, vem är liksom den klassiska besökaren? Hur ser besökaren ut på er sajt? Ja, men tur att du har med dem här, eller Nej, men vi möter väl besökare i alla olika faser. Som Emma sa, det handlar om vardag, räddning i vardagen. Så den klassiska middagspaniken varje dag. Och sen inspiration inför helg och fest och högtid. Så det är egentligen... Det är alla möjliga. Alla har ju mat. Alla måste äta, alla måste laga mat. Så... Alla som äter är alltså den typiska besökaren. Underbart. Tack för detta svar. Stort tack för det ni gör. Tack. Och grattis.